Hej och välkomna till det 9:e avsnittet av Tandpodden. Idag är det ingen mindre än Freja Lindberg som gästar. Freja är fotograf, aktivist, men kanske framförallt könsneutral, icke-binär transperson. Så idag snackar vi om vad det betyder, om könstillhörighet och att vilja bli kallad hen. Att varje person själv bestämmer vad en är och varför det är så viktigt att ibland bara ta ett steg tillbaka och lyssna. Kanske lite många svåra ord i det här introt, men jag lovar att efter dessa 25 minuter så kommer ni att ha lite bättre koll. Hoppas jag i alla fall. Vi får se. Förresten, observera supergärna att fåglarna kvittrar i bakgrunden ibland. Det är fantastiskt. Det är vår! Okej, förlåt. Nu kör vi. Av Tandpodden, podcasten med ett fett tråkigt ordigt namn, men jag tycker om det. Och idag sitter jag här med ingen mindre än Freja Lindberg. Hej. Som har den bästa outfiten i den här podcastens historia. För er som lyssnar och inte ser detta på YouTube så är det helt enkelt en dress. Det är en tampongmens outfit. Ja, topp och byxor som är helt så här nerblodade. Ammens. Och tamponger. Jag blev helt så här. Jag blev kär när jag såg den. Den är så snygg. Tack. Är du kreativ? Ja, det tror jag. Eller jag har mycket idéer. Nej, men jag bara kände, jag köpte den här på en loppis och då ville jag göra något kul med den. Så då gjorde jag det jag ville. Mm. Kan du presentera dig själv? Mm. Jag heter Freja Lindberg och är fotograf. Typ lever väldigt stor del av mitt liv på internet. Instagram, där jag får mycket aktivism genom liksom lägga upp bilder och texter och sånt. Men i alla fall, jag är fotograf och jag fotar mig själv och andra personer och saker som jag ser ett väldigt stort behov av att det ska få mer uppmärksamhet och mer utrymme i samhället. För representationen i samhället är fett skev. Alltså typ media, kulturen reproducerar så här väldigt, en väldigt stor vithetsnorm, cisnorm, heteronorm. Liksom typ samma typer av kroppar med samma funktion får ta plats. Så det vill jag ändra på genom att fota personer och saker som jag tycker måste få plats helt enkelt. Och det är därför jag tycker det är så himla bra att du är här idag. Tack. För att det är vad vi ska prata om. Typ trans och könsidentitet. Ja, vi får se vad det blir. Viktigt. Det är skitviktigt. Så jag tänkte att vi börjar helt enkelt med att bara bena ut. Vad är en cisperson som du precis nämnde och vad är en transperson? Som samhället ser ut idag så är det väldigt binärt. Bi betyder två. Och två känns normativt. Och det innebär att de flesta sammanhang och situationer bygger på två binära kön och det är man och det är kvinna. Och det här resulterar i att de flesta blir tilldelade en könsidentitet när de föds. Så till exempel om du föds med en vagina så blir du tilldelad könsidentiteten flicka. Endast baserat på din fysiska kropp liksom. Om du blir född med en penis så blir du tilldelad könsidentiteten pojke. Alltså att du juridiskt blir inskriven som man i liksom folkbokföringen. Och det är ju norm som råder. Och det baseras ju väldigt mycket på alltså ett cisnormativt tänk och ett tvåkönsnormativt tänk. Så helt enkelt, cisperson, det är okej, du blir tilldelad, du föds med en vagina, du blir tilldelad könsidentiteten flicka. Och sen växer du upp liksom. Och det är vad du är liksom. Som jag till exempel. Som Klara, jag som Klara till exempel. Cisperson. Du är ciskvinna. Precis. Och sen kan jag förklara vad transperson är. Och det är ett väldigt stort begrepp. Du kan vara binär transperson. Och det är... då är du antingen man eller kvinna. Men då... Det du är, det är inte det du blev... den könsidentiteten du liksom blev tilldelad slash påtvingad liksom vid födseln. Det är lite antaget typ att... Ja. Att såhär... Oh, gud vad jag inte vet hur jag ska utveckla det. Men att man antar att man liksom att... Nu, som när jag föddes, att så här, nu föds hon med
snippa och därför är hon en tjej. Sen har jag vuxit upp och typ, jag identifierar mig som tjej. Liksom, så att de hade väl tur. Typ. Mm. Men att det är ett antaget kön. Ja, men precis. Det är alltså att det är antagandena som är liksom det problematiska i väldigt många saker. Det kan vi prata om mer senare. Men i alla fall, om du är transperson, som jag började säga, liksom, att om du är binär transperson, du är till exempel, om du blir tilldelad en könsidentitet vid födseln, om du föds till exempel med en vagina och du växer upp, du är ingen tjej. Om du är en kille, då är du binär transperson. Mm. Sen finns det någonting som heter icke-binär transperson. Och det är också ett begrepp som kan innehålla massa olika saker. Till exempel, jag är icke-binär transperson. Och jag är könsneutral, icke-binär transperson. Mm. Och icke-binär betyder helt enkelt att du inte är binär. Och binär är det här med två. Så du är inte 100% man eller 100% kvinna. Mm. Men sen finns det väldigt många olika typer av icke-binära transpersoner. Som jag är könsneutral, men det finns vissa som liksom är tjej ibland, könsneutral ibland, kille och tjej, ingenting. Liksom. Alltså det är ett väldigt stort spektra och det finns hur mycket information som helst på internet. Och det är bara att googla på icke-binär så får ni upp. Det finns liksom hur många olika könsidentiteter, kön och icke-kön som helst. Mm. Och det är det som är... alltså samhället, alltså det vi lär oss i skolan genom vår uppväxt, det är där det finns ett extremt stort kunskapsglapp liksom. Mm. Jag läste någonstans att det finns, eller om det var någon som sa det, att det finns lika många könsidentiteter som det finns människor på jorden, vilket jag tyckte var väldigt beskrivande, för även om jag upplever mig själv som tjej så är jag inte samma, det handlar ju om personlighet, alltså det är ju självklart ett kön det. Eller alltså, könsidentitet är ju så mycket alltså, mer än bara, ja såklart. Alltså personlighet, alltså det du är, ditt beteende, allting liksom. Mm. Så det är väl typ beskrivning av de olika begreppen liksom. Och sen finns det ju pronomen. Ska jag berätta? Berätta. Ja. Och det är ett ord du använder liksom för en person istället för namn. Mm. Och det finns också väldigt många olika. Den, hen, han, hin, hon. Mitt pronomen hin har jag faktiskt aldrig hört. Mm. Det är ett pronomen. Jag vet inte den specifika beskrivningen, men mitt pronomen. Jag ska googla detta efteråt. Och mitt pronomen är i alla fall hen. Mm. Vad är ditt pronomen? Hon. Mm. Så nu har jag förklarat lite om det. Skitbra förklarat. Jag tyckte det var väldigt enkelt att förstå. Och jag hoppas att ni har förstått. Mm. Om man inte visste sen tidigare. Om man ändå inte förstår så kan... Alltså det finns som sagt så googla, mycket information. Alltså googla icke-binäritet, trans, whatever. Mm. Det finns hur mycket... Eller för all del diskutera i kommentarerna. Ja, diskutera i kommentarerna. Respektera varandra, säger jag bara. Men något som jag vill prata om är din könstillhörighet. Mm. Icke-binär, könsneutral, transperson. Mm. Vad betyder det? Mm. För mig betyder det att jag inte har någon kön, helt enkelt. Alltså, jag är en människa, jag är en person. Mm. Så jag är könsneutral. Alltså jag är inte man, jag är inte kvinna, jag är inte lite någonting av det. Mm. Det finns ett ord som heter agender och det är liksom könslöst. Typ. Så det är det betyder för mig och det är det jag är. Mm. Ja. Hur viktigt är det att ha ett namn på sin identitet? Tror du? Alltså eftersom det finns extremt mycket antaganden så tror jag att för mig är det viktigt. Det finns många som det är helt irrelevant för. Liksom. Mm. Men just för mig är det viktigt för att det liksom beskriver det jag är och också det jag inte är. Mm. För att jag blev tilldelad liksom, baserat på att jag föddes med det könsorganet jag föddes. Eller den kroppen jag föddes. Mm. Blev jag inskriven liksom, som kvinna eller som flicka. Vilket jag inte är. Mm. Så därför är det väldigt viktigt för mig att ha... andra ord och begrepp som kan beskriva det jag faktiskt är. Mm. För det liksom beskriver det jag inte är också. Mm. Så för mig är det väldigt viktigt också kunna, för att kunna sprida kunskap och kunna förklara, liksom, sitta och diskutera med dig. Liksom. Mm. Kan du tröttna på att behöva förklara? Ja, det är klart. Hela tiden. Alltså det som är självklart för en cisperson. Mm. Alltså din könsidentitet. Det är inte direkt... Eller jag kan anta... Eller jag föreställer mig att det inte direkt, alltså baserat på diskussioner jag haft med andra personer och baserat på bara ren fakta,
cispersoner, det är extremt ovanligt att en cisperson ska behöva så här, lära ut om sin egen ja. Könsidentitet. Eller att folk liksom ska bara, ja men har du en kuk eller fitta? Mm. Mm. Eller att folk ska bara, ja men vadå det där hen? Nej. Det är extremt, det är liksom, det är en icke-fråga. Mm. För cispersoner väldigt ofta om en könsidentitet. Det är bara, det är en självklarhet, det är den du är, det är liksom, du får bara existera med det, det är liksom, det är en icke-fråga, det ifrågasätts aldrig, det är liksom, det tas aldrig upp som diskussionsämne. Men alltså en transperson i väldigt, väldigt, väldigt många fall för transpersoner så tar en kön, eller icke-kön, könsidentitet upp typ hela ens liv väldigt, väldigt mycket. Mm. Just för att det finns extremt stor kunskapsbrist. Och därför, liksom, när det inte finns kunskap, då finns det ett stort hålrum för fördomar och gro. Liksom. Mm. Och det är fördomarna som skapar alltså skapar ifrågasättningar och att folk liksom ifrågasätter transpersoner väldigt, väldigt mycket. Mm. Så jag är fett trött på det, såklart. Mm. Och det är därför det måste spridas mer kunskap. Såklart. Och det görs det ju till exempel att jag får med här och prata. Mm. Så det är extremt viktigt. Mm. Jag tänker att, som du sa tidigare, vi lever i en värld som är väldigt tvåkönsnormativ. Att vi är så, speciellt vi som är cispersoner som aldrig ens har behövt alltså, ställa ut frågan eller tanken. Precis. Eller någonting, ja. Att det är så självklart att det ska så här vara killar och tjejer. Mm. Och då tror jag att jag... hur ska jag ställa den här frågan? På tal om alltså, felkörning. Mm. Som du säger att ditt pronomen är hen. Mm. Mitt pronomen är hon. Jag har blivit felkönad. Jag har, folk har sagt han till mig. Mm. En eller två gånger i mitt liv. Mm. Och det har verkligen aldrig varit en big deal för mig. Men det är ju... Jag tror därför också så många cispersoner kanske tänker att vadå, men hen, vad är det för... hittar på, eller vad man nu kan tänka. Så jag tänkte bara fråga dig. Mm. Varför är det så viktigt att inte felköna? Varför är det så viktigt med just pronomenet hen? Att det existerar? Ja, hen är ju ett av massa pronomen som finns. Bland annat mitt pronomen. Mm. Och det är ju liksom, det är mitt pronomen. På samma sätt som ditt pronomen är hon. Mm. Det som är skillnaden, det är att det finns extremt, som sagt, stor kunskapsbrist gällande transpersoner och gällande relevansen av att säga rätt pronomen till personer. Så som cisperson kan det nog vara extremt svårt att föreställa sig skadan det gör. Mm. För varje gång jag någon kallar mig hon eller liksom använder kännande ord, kallar mig bruden, tjejen, syrran, då liksom då ogiltigt förklarar, eller då känns det nästan som att de ogiltigt förklarar min existens och den jag faktiskt är. Mm. Och det här väldigt, väldigt mycket på en psykiskt. Mm. Just för att liksom, de ser inte den jag är. Och ofta säger personer fel pronomen medvetet också. Eller att de inte förstår hur livsviktigt det faktiskt är. Så de... Det blir en väldigt respektlös gest. Liksom. Mm. Och vad sätt är det livsviktigt? Det är livsviktigt just för att det handlar om ren basic respekt. Alltså som sagt, som jag redan sa innan, för cispersoner, då är det bara en självklarhet. Mm. Att för dig så, så säger jag hon, för att det är ditt pronomen. Mm. Men det är liksom, det är inte så gentemot folk som är andra pronomen än han eller hon. Eller inte passerar utseendemässigt liksom i förhållande till vad folk har... antar att ett utseende hör ihop med en könsidentitet liksom. Och det är också extremt viktigt. Mm. Att såhär, ens utseende, det har ingenting med en könsidentitet att göra. Det kan ha att göra med att alltså, alla olika personer är olika liksom, hur en stil är, hur en själv vill utsmycka sig eller liksom uttrycka sig. Men könsidentitet sitter här uppe. Och liksom inte i någon fysisk kropp eller någonting. Och det är där antagandena liksom sabbar. För att folk antar liksom dagligen 20-30 gånger om dagen att jag är en tjej. Baserat på min kropp, baserat på hur jag ser ut. Mm. Och eftersom jag inte är det så det är
det är ganska logiskt att det blir fett utmattande att ständigt behöva liksom leva med att andra ska se dig och anta att du är någonting annat än vad du faktiskt är. Och dessutom liksom behöva förklara och ibland inte våga förklara, och att det liksom hela tiden är som en klump i en liksom. Men hur, eftersom du syns och du hörs och har mycket följare, samtidigt som du får väldigt mycket hat för att det finns en sån, som du säger, en okunskap. Det finns liksom någon, alltså det är nästan som en rädsla absolut. För det man inte kan. Hur ser du på liksom det här med att vara trött på och bli utmattad av att förklara och förklara och bli misstrodd och förklara gentemot att den här kunskapen på något sätt måste spridas? Och jag menar, vi som, det är ju, jag kan känna att det är mitt ansvar som tidsperson att lära mig och att inte ifrågasätta, men samtidigt så måste ju, för jag blev ju också utbildad en gång i tiden när jag blev tillsagd att hej, kan du hålla käft om att det inte bara är tjejer som har mens, för att det är en så mycket större värld än det, och då läser man ju på, men någonstans, där brytpunkten måste ju komma någonstans. Hur, förstår du frågan, hur väger du det liksom? Som till exempel, som jag sa, jag lever väldigt stor del av mitt liv på internet, och det är där jag liksom får extremt mycket styrka, och det är där jag liksom kan prata och kan diskutera och kan lära mig saker liksom, och lära andra. Så jag finner ett väldigt stort kära, en väldigt stor gemenskap, och att det blir en rörelse liksom på internet. Som i mina kommentarsfält, när det är transfober som härjar där, det är alltid någon som kan förklara. Men jag är fett trött på att förklara liksom gång på gång på gång på gång på gång inför liksom individer så. Men det känns extremt viktigt för mig att vara till exempel med här när det är många som ser det, just för att då vet jag att jag når ut till många och att det blir, jag tror att folk kan ta det mer seriöst också eftersom det är liksom på en mer professionell nivå, eller vad ska jag säga, när jag liksom är med här och pratar. Jag tror att de som tittar är väldigt öppna. Ja, det hoppas jag. Det är otroligt viktigt. Så jag är fett trött, men jag får liksom energi och styrka från att jag vet att det är många som backar mig, och jag har extremt många liksom syskon runt om på internet och utanför internet som liksom bär mig väldigt mycket. Jag tänker, i syfte att liksom sprida kunskap och att ta åt sig kunskap, vad tror du är det viktigaste, dels som du kan göra som faktiskt har makt, som sitter i en maktposition för att du har mycket följare, men även som typ gemene man kan göra för att, ja, men, sprida kunskap och lära sig? Väldigt mycket när det gäller trans då, att låta transpersoner prata, och att det inte är cispersoner som ska föra våra, liksom berätta våra, om våra liv och våra berättelser, för de har inte tolkningsföreträde liksom. Samma som att vita personer inte kan prata om hur det är utsättas för rasism liksom, för att vi har inte tolkningsföreträde. Det är samma som i trans. Förklara, liksom. Förlåt. Tolkningsföreträde. Det handlar om till exempel, jag utsätts inte för rasism baserat på mitt utseende, baserat på min hudfärg. Då kan inte jag liksom ta mig rätten att sitta och förklara så här är det att bli utsatt för rasism. Då måste jag diskutera, eller då måste vi låta en annan person som är icke-vit till exempel få berätta hur det är. Backa, som, liksom, helt enkelt. Som har liksom företräde, som har rätten att berätta sin historia. Det är otroligt viktigt. För mig, bara berätta om mitt liv, berätta om mina erfarenheter, få folk att fatta att det är mycket antaganden baserat på utseende och så här, som är problemet i saker. Få folk att förstå att det är fett enkelt att bara fråga folk om pronomen, inte anta saker, för det gör att så många transpersoner mår så mycket bättre. Och så. Typ, det börjar väl dels där att folk, men sen det jag tänkte säga också, det är, du sa att för vem som helst liksom, vad en kan göra.
om ni ser det här, googla ord som vi har tagit upp idag. Jag älskar Google, alltså googla. Ja, googla ord. Sen liksom på ett högre plan, typ media, samhället, företag, inkludera andra personer, typ vita, cis-heteros, med typ exakt samma kroppar hela tiden i reklam. Det är det jag vill typ ägna mitt liv åt. Att sprida olika typer av personer liksom i bild, för att representation, det är också livsviktigt för om du ser dig själv representerad. Då, det är ju en bekräftelse på det finns andra som jag, jag existerar. Ser du inte dig själv representerad, då är det ju också ett ogiltigt förklarande liksom. Så därför är representation otroligt viktigt. Så den måste breddas. Jag har ett jättebra tips också. Att det jag har lärt mig mest av är att faktiskt följa folk på sociala medier. Följa liksom icke-cis, icke-vita etc. liksom, allt som inte är normen, typ på typ Instagram, Twitter, lyssna, alltså läs. Ja, för där får ju folk berätta sina egna historier. Exakt. Det är så jag har lärt känna mig själv väldigt mycket och lärt känna världen typ. Och det är där jag har fått den kunskap som är relevant för mitt liv och vad jag vill ägna mig åt liksom. Den har jag inte fått genom min uppväxt eller genom skolan överhuvudtaget. Jag har två frågor om mens, som vi inte har pratat om riktigt än. Som jag alltid brukar ställa till mina gäster i podden. Och jag tänkte att vi tar dem nu, för att vi har inte många minuter kvar. Första frågan: vad är det sämsta versus det bästa med mens enligt dig? Jag börjar med det sämsta. Det är dyrt för folk som menstruerar att köpa liksom mensskydd. Det kan göra väldigt ont. Det bästa är till exempel att diskutera med andra som har mens om hur en kan hantera typ mens, och jag typ lär känna folk genom att prata om mens. Jag är här på grund av mens, även fast vi inte har pratat om det så mycket. Ska vi säga någonting om mens nu på slutet? Jag vet inte. Jag har en fråga till faktiskt. Vi kan funta på så länge. Jag brukar fråga folk om det finns någonting som de alltid har undrat kring mens, för att det finns så mycket frågor, och jag tänker att om du har någonting som du alltid undrat så kan vi kanske bena ut ett svar. Grejen är att jag har inte fått lära mig någonting i skolan om mens. Jag vet typ väldigt lite om mens. Helt enkelt. Alltså jag... Du har ju fan skrivit en bok. Ja, jag har ju det. Jag har lärt mig sjukt mycket av att skriva den boken. Men jag har ju så här undrat typ vad man trodde att mensen var förr i tiden. Förr i tiden innan man fick det? Nej, alltså när... när man inte hade någon, något inte, alltså typ när man var grottmänniska, vad trodde man att det var? För att jag vet att man kunde koppla det till att det hade någonting med barn att göra, men vad trodde man att det var? Det är superspännande. Någon sjukdom tror jag. Jag tror att folk trodde att det var en sjukdom. Men då måste man ju ändå ha fått veta av liksom sina föräldrar att det skulle komma typ. Att det är naturligt om man liksom... Men hur skulle de veta det? De kanske inte visste att det hade någonting med något viktigt i kroppen nu. De kanske trodde typ att det var så här: nu blöder jag har gjort mig illa typ i min livmoder, i min vagina varje månad. Men jag tänker, för då var det också så att man var gravid så jävla mycket, och då måste man ju haft mens mycket mer sällan, så att när det väl kom, vad trodde man att det var då? Alltså det är såhär, efter jag fått barn, blödning, jag vet inte. Eller trodde man att det var, kopplar man det till månen på något sätt? För att menstruation har ju, alltså namnet har ju en koppling till månen liksom. Att man trodde att det var månen som gjorde någonting. Jag har ingen aning. Så om ni vet, skriv en kommentar. Skriv en kommentar. Ja. Ska vi säga något mer? Har du någonting du vill tillägga? Du har inte många minuter på dig. Vad har du för Jag har en minut. Jag har en väldigt bra relation till mens. Baserat på... typ att jag har följt folk på sociala medier. Och fått lära mig saker genom det. Jag kan avsluta med att alla som har mens är inte tjejer. Och alla som är tjejer har inte mens. Alltså det har ingenting med könsidentiteten kvinna att göra. Liksom. Så vet jag, vet det enda som krävs för mens är en livmoder. Och så blöder det. Och en vagina. Tattu. Ja, det är typ det. Det är otroligt viktigt. Det är skitviktigt att komma ihåg. Och säga att mensare istället för... Ja, mensare eller... Ja, mensare.
Det är verkligen lite svårt. Det kan jag säga. För att om jag är inne i en bokhandel och typ ser min bok och så har de skrivit så här i bokhandeln bara, perfekt för unga tjejer. Man bara... Lol. Men ja, alltså, så visst säkert. Jag, hur men är, hur svårt andra, är det? Det är så här, du behöver en livmoder där. Mm. Och det blöder. Mm. Det är en blödning. Liksom. Men som du säger, det är som det, är det enda som krävs för mens. Det har liksom ingenting med könsidentitet att göra. Nej. Så det är otroligt viktigt. Ja, nu måste jag avbryta dig för att nu kommer min kamera alldeles strax stängas av. Så jag vill bara tacka dig så himla mycket för att du var med i Tampodden, Freja. Tack, Clara. Hoppas att ni har tyckt om det. Och så ses vi och hörs vi i eten i Tampodden, precis som vanligt, om en månad. Ha det så bra. Hej då.